klimatdriven migration, det är när människor tvingas lämna sina hem av olika typer av naturkatastrofer. Och det kan vara både gradvisa naturkatastrofer men även väldigt plötsliga och snabba. Så det kan vara allting från evakuering inför bränder i Australien som vi har sett nu till exempel. Eller att människor förlorar sina hem efter en cyklon. Stigande havsnivåer eller till exempel torka som gör att man inte längre kan bruka sitt land. Men som med alla konsekvenser av klimatförändringarna så är det de som redan är mest sårbara som kommer att drabbas hårdast. Och vi har siffror på att 2018 så var det över 17 miljoner människor som drevs på flykt på grund av olika former av naturkatastrofer. Och det kan jämföras med omkring 11 miljoner som drevs på flykt samma år på grund av våld eller konflikt. Men när det kommer till att säga exakt hur många som kommer att beröras i framtiden så är det väldigt svårt. Vad vi vet är att den här typen av migration kommer att öka, men det är oftast en kombination av händelser som till slut driver människor på flykt.